man har 4 stycken Uki här. Yes, inte alls mer. How are you not scared of underground though? What the heck? Hey, what? Hey, hallå? What? Vad händer? Va? Vänta. Vad fan? Hallå? Vänta, du måste... Vänta. Det där är så här... Triple aim fail. Alltså vadå? Det är 3... Vänta. Are you kidding me? 3 hade han i ryggen. Vadå? Hade alla aim fail samtidigt eller? 4... Alltså, vad i hela friden? Nej, men alltså... Det är bara tack och ta emot. Ja, kolla Snappis reaktion, jag förstår.